tänkte bara säga välkomna hit och skål. Skål! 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 Så vad gör de? Det är lite speciellt. Varför? Det är bara så. Är du trött va? Men varför är speciell? Det är klart du ska vila lite. Så att du mår bättre. Men vi tyckte att vi såg en skugga. Men var inte löjlig. Det finns inga skuggor här. Ingenting.